Hej kompisar. Hej. Vi är någonstans i Sverige. Hemlig ort. För vad ska vi göra idag? Vi ska vara med och spela in LasseMaja. Vi ska vara med och spela och vara med och kolla när de spelar in den nya LasseMaja-filmen som heter Tågrånarens hemlighet. Alltså jag är typ så laddad så jag inte vet vad jag ska vägen. Alltså jag skrek i sätet när vi skulle åka in, så jag var så taggad. Och vi ska då vara med idag och kolla hur det går till när man spelar in film. Nu är vi inne. Och här inne är ju alla kostymer och alla kläder. Har ni sett här uppe? Vad tror ni? Kolla här. Smutsigt det är. Tänk när ni ser den här filmen sen, så kommer ni bara, aha, den tröjan har jag ju sett. Ska ni smyga in? Det här är ju så häftigt. Det är ju så här att när man spelar in film så är det ju inte bara att ta upp en kamera som vi gör, utan det ska finnas kläder och det ska vara, man ska bestämma hur du ska se ut och vart man ska spela in, för det ska vara en tavla på något ställe. Och då sitter de här inne och planerar. Borta på scenen och film och... Skådespelare. Ja, du menar de som spelar in nu? De är ju inne och spelar in nu. Vi ska inte se någonting. Kolla här Chloe. Så här ser barnvagnen ut. Jag för att de behöver det till inspelningen. Kolla, där uppe är en väska som ser ut som den har brunnit. Vi kan säga, vi har inga vittnen, inga fingeravtryck. Maja? Då åker vi och griper honom, nu direkt på en gång. Vad säger du, känner du Hilly? Efter det kommer du kanske också vilja bli skådespelare. Ja, eller lyssna på mamma och pappa och säga vad du ska göra. Det är ju så spännande. Vad tycker du är mest spännande då? Eller vad är det som du är mest förvånad över? Tror du det skulle se ut så här när du ser det på film? Har du sett, kan vi kolla på spegeln? Tror du att den kommer med i filmen? Tror du det? Gammal. Vad är det här? Jag gömmer in dig här kanske. Tar ni pengar? Värsta gamla kassaskåpet. Stäng inte igen, så går det inte upp igen. Kan du koden? Har du känt på pengarna, Chloe? Plast. Det är nog bara för att det är äldre pengar.
Det är varmt där inne. Nu, det blir så varmt faktiskt. Det blir jag kan tänka mig det. Och vi håller på med rökmaskiner och massa sådär. Det var nu i våra kolvar. Perfekt, vad sa man då? Då tar också tack, Chloe. Ja, och det var ju det visen. Det var ju Hagrid där. Visst är det häftigt? Ja. Teaterapor. Börjar ni bli lite varma i kläderna nu eller? Nej. Jag menar inte så. Vad tycker ni är mest spännande då? Och se hur de gör eller? Tänk när ni ser det här på bio sen. Så kommer ni. När han sprang in i alltihopa. Ja. Det var väldigt roligt. Han gör det en gång till. Mm. Nu har du gjort först en förtagning och sen en tagning. Och nu ska du göra samma sak en gång till. Nej, du ska inte dra ut kablarna. Det som jag, alltså jag har ju som sagt aldrig varit med på en filminspelning innan. Det här är första gången och det är verkligen... Alltså det är så coolt och det tar ju tid. Det är små detaljer och man ska röra sig och stolar ska stå på ett sätt och det ska liksom, allting måste klaffa. Så nu har det varit som sagt då en förtagning och en tagning och nu ska vi ta en tagning till. Och för barnen är lite sån här chocktillstånd. Jag ser så fram emot att se den här på bio sen. Är de goa luskakorna? Ja, men jag vet, men jag har. Du är inte van, så du vet dig. Börjar du bli lite varm i kläderna nu, Chloe, eller? Ja. Gå in i diset. Jag tittar in där. Ja! Här är det ju där han springer in och välter alltihopa. Nej, inte äta. Jag kan ta den. Ja. Gå efter. Det är inte bara en person som ska packa ner det. Hon ska ha han på med eller. Robin tror att han ska vara med liksom som en liten co-star. Jo men alla och just att hitta alla de här små. Ja, det gör ju teamet. De hittar ju det här och bygger ihop den. Vi bara titta på detalj. Det är en mamma som hade lite bebis i den. Vad är den bebisen? Den där bebisdockan. Så söt. Han har inte varit med i filmen. Det var någon vit hund. Ja, det var en liten vit hund. Som hette Carl Fiel. Jättebra. Och jag har inte tappat någon. Jag har inte tappat någon. Jag har inte tappat någon. Är det så? Har du inte sett, har du sett filmen? Du måste se den. Han skjuter med sig en nörd. Va? Apelsin. Jämt apelsin. Vilken härlig bakgrund.
Nu har vi alltså ätit lunch och ni har ätit lite extra. Och regissören går igenom tidigare inspelningar som ni gjorde i förmiddags. Och nu ska vi snart gå in och kolla i studion innan Lasse och Maja, eller Polly och Nils, kommer tillbaka. Och sen ska vi upp och kolla på en sminkning. Vad skulle de sminka? En clown! Det var nu klockan. Ja, så vi ska gå upp nu alldeles strax. Nu är vi inne i detektiven. Händerna bakom ryggen. Tack. Här inne spelar de ju alltså in filmen. Delar av filmen, inte hela filmen. Ja. Vem tror du är rånaren? Ja. Kan vara samma som förra gången. Kanske. Vi ska gå ut nu för nu ska de börja spela in igen. Nu är lunchen färdig. Ja, det kommer dimma så nu måste vi skynda oss här. Uh-oh. Hejdå. Mm. Spännande sen när filmen är klar och vi ska kolla på den på bio och se alla de här sakerna som vi ser här idag. Men nu ska jag undan så vi inte är med. Du ska inte sminka Chloe. Jag tror du löser det, Chloe. Nu ska det bli en clown. Nu ska vi inte vara i vägen. Jag måste bara ta. Jag kan inte. Eller byter. Tjena. Vad är det för scenen ni ska spela in nu? Du vet inte, nej. Inte helt sure. Inte helt sure. Ska du spela om den som gjorde förut? Men nu ska det alltså bli en clown. Och han har, ni såg det innan, såna vintage clown i det här. Nej, jag tror inte det. Tack. Kan vi köra hit då? Ja. Då säger jag tystnad för repetition, tystnad för rep. Pass på och varsågod att repa. Precis, och där är en liten paus ju när ni går ner igen och börjar leka med tåget och försöka förstå lite och berätta för honom så här gick det till. Sen tittar ni upp på Thomas och då kommer det med lådan. Kanske vi ska jobba på till nästa gång. Vi ska se här. Mm. Okej, vi kan avslöja vart vi är. Hej, i Valleby! Woho! Alltså vilken pangdag vi har haft idag. Vad har varit roligast? Snabbt bara. Att lära känna Lasse. Att lära känna skådespelarna. Vad heter de nu? Polly och Nisse va? Nisse. Ni får knära in där, ni syns ju inte. Jag kan inte bara synas. Men nu är det så här. Glöm nu inte, 14 februari, sportlovet, då visas den här filmen, det är biopremiär. Vi kommer att visa massa roliga klipp som har hänt idag. Men nu ska vi åka hem. Men tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte av Lasse Majas detektivbyrå, tågrånarens hemlighet. Missa inte att se den. Ha det gott! Hejdå!